Vi har kommit fram till sista tvekampen mellan Dubai och Valgarena och idag är ämnet semester och party. Spänn fast säkerhetsbältena, för nu ska det pumpas puder och festas. Först när man tittar på en karta över liftsystemet i Dolomiterna fattar man ingenting. Det är liftar överallt. Bara i Valgarena finns 83 liftar och hela området 500. Det är bara den egna konditionen som sätter gränserna hur många backar du vill uppleva. För glöm svenska liftköer. I svenska fjällen är det absolut största problemet folk som tränger sig i liftkön. Det behöver inte hända här. Kolla. Ingen före. Ja, nu kommer de bara för det. Hey, I'm standing in the line. Om man låtsas vara lite sur, men oftast är det glada miner. Hej! Från 14 000 hittar du en resa till Valgarena och då ingår resa, hotell, halvpension och liftkort. Men det är enkelt att skapa din egen drömresa. Är du ute i god tid kan du hitta flyg till Innsbruck som närmaste flygplats från sådär 1000 kronor. Och boende från 250 kronor per natt om du är beredd att bo riktigt enkelt. Och ett liftkort för hela området för en vecka kostar sådär 2000 kronor. Gött! Äntligen! Kolla ut på det här. Vad slår det här egentligen? Minus en grad, solen skiner, fantastiska backar. Nu kör vi! Men Valgarena är mer än skidåkning. Redan på förmiddagen börjar uteserveringarna fyllas av folk som njuter i solen med öl och tilltugg. Och ett par timmar senare, då är afterskin i full gång. I'm from here! Yeah! Everybody's here! Everybody's here now! Okay, so you are standing here and drinking and enjoying? Yeah, we're standing here, we're drinking, we enjoy and it's great, no? It's great, yeah, of course! Can you dance for the camera? Wow! Och DJ bara står upp och göttar sig. Ja, vilken kille. Vilken dag. Ja, nu ska vi beställa här då. Han har fluga och t-shirt. Nu verkar jag in här. Jag hamnar mitt utanför kön här. Det är ingen som vill expedera mig. Jag känner mig inte riktigt hemma här. Jag vet inte riktigt vad man ska beställa. Men jag ska fråga efter en Weissbier. Det säger de att man ska dricka här. Oj. Hello. Can I have a Weiss beer, please? Weiss beer. Det finns flera utserveringar i backarna och några av dem har specialiserat sig på afterski. Så kallade partyhats som lokalbefolkningen säger. Och här pågår festen i flera timmar. Jag tror inte jag sjunger på riktigt. Det är som i Melodifestivalen, de bara fejkar alltihop. Si, kalldisjänk, ja. Betampen en kväll. Sist ner för backen. Sist ner för backen. Sju hål i nacken. Ull hål i nacken. Yeah, okay. That's good. Ärligt talat, det här är semester. 10 grader i skuggan, ölen iskall, partiet har bara börjat. Massa umpa-dumpa musik som man kan inte sluta le. Det är bara... Ja, ni fattar. Jag tror jag säger att jag får inte hälla upp det så här. Det går ju inte. Så vi går ut och kollar lite dansstilar och sånt. Jag vet inte vad jag håller på med, men man ska tydligen göra så här. Klockan 17 stänger liftarna och festen får fortsätta ner i byn. Men att hitta en nattklubb, en skön lounge eller en gemytlig pub, det var inte lätt. Här är det full fokus på dagens nöjen. På kvällen njuter man en middag och laddar för nästa dag. Men Andreas lyckas hitta en bar som är öppen. Och ska man testa ut livet under en dag, då är det bara att gå all in.
Det finns 20 000 turistbäddar i Valgardena, så räkna med att... Det finns 20 000 turistbäddar i Valgardena, så räkna med att det finns plats för... Kan du ta lite mindre bokstäver? Det finns 20 000 turistbäddar i Valgardena. Det finns 20 000 turistbäddar i Valgardena, så räkna med att det finns... I nästa vecka ställer vi oss frågan om Dubai nu kan kontra. Valgardena bjöd på alpluft, Oompa Boompa, Weissbe och Jäger. Dubai försöker med salta vindar, techno, skumpa och fuldans. Handlar man i sån här väg, då vet man att det är här det händer.